Nu är vi kommit så långt att kappingar är livet i år. Och jag vill tacka Bauen Linon för att ha lottöga i landskappingarna. Och domarna för en väl avgärdande. Det som rann mig till högst tog jag skulle komma ner och handla stejp och medaljer till kvinnan här. Det var att i 1912 var jag i Eisenklandist här i Gundadal i mitten Hapi och Kaui. Och ta var det första del män. Och ta minnes jag att när vi hålls folk nu så kvar vi tar kom in vid Kjellton. Kvar vi in, kvar vi vinn. Och ett annat kjell i här stod fem år är det klarar vi till. Och hvis man ska bruka det till att se kvinnor här som säger att kvar vi in och kvar vi vinn. Titta var vunnit allt och nek mer än allt vi ser många ärende. Och här som det står 5 år är det ständigt så 12 år är det att tycka. Och jag vill inte säga hjärtligt att locka vid FM Heidnån och be att ropa ett land i livet för Kaj. Kaj, land i livet! Kaj, land i livet! Hurra! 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 Så handlar vi ett medaljen här, Kaj Niklas. Arend tar fram handa stejpe så vi det vägna Koi. Tacka kvinnan och en annan för ett fantastiskt kapgar. Så vi skulle göra på kettna bark och så se på några rosor kommer sitta samman. Det vi har så fantastiska rosor att fira det. Hit av allt det är ta fantastiska fyra Koi så vi tar visst att vi ska vara med. Kan det klara? Och vi skulle ha det lite gåva men hade bara visst att hur stora det är vi ockar ihop det är det här rosor. Tusen tack för det. Og hjertet er lukket. Åh, det var godt, ja. Så, ferdig Malena. Kom ned her. Kampanjen er også, Jakob. Takk for deg. Ja, og så kommer vi til å ta løtene til vi skal hente steipe. Og det er vanlig at man hikker og skal lese ut løvnene, men her er bare et navn. Og etter hva du og jeg sørger, så vinner det til etter til åkne hesverd. Och Lee Farmaren, han tar Lee Farmaren. Tack så mycket.